Da, Jonathan Levi, da har du fått dine første minutter i Rosenborg-drakta. Hvordan var det? Det var jättekul. Det var lite, det är nytt. Man spelar med unga, fräscha killar, så det var jättekul att få känna på det. Spela en 65 minuter här. Och det tar ett tag att komma igång efter semester. Så att, men det känns bra med tekniken och allting så. Det är bara fysen som ska trappas upp, så att, det känns bra. Du säger att det tar lite tid, men du imponerar ju från första minut. Ja, både och. Jag har höga krav på mig själv. Man vill att allting ska sitta. Så att det finns vissa detaljer att gnugga på. Så att det kan bli ännu bättre. Men i den timmen du spelar så har du både ett mål och du har två assist då, så vitt jag sagt. Ja, så att poäng är poäng. Det är det man ska göra. Så att, men det kunde bli lite fler mål och någon assist till kanske. Så att, det finns grejer att jobba på. Men den första kampen din i drakta, så är du ju förnöjd med det eller? Ja, första matchen får jag väl ändå vara nöjd. Men nu kan det bara bli bättre, så att det är jätteskoj att vara igång, så att det är kul. Och nu i morgon så reser man till Skottland och Champions League-kvalificering. Vad kan du tänka om Celtic-kampen? Det ska bli jättekul. Jätteroligt att få med om den här upplevelsen. Jag kommer från lägre divisioner i Sverige, så att det är nytt för mig och det är jättekul. Men vi är inte där för att kolla på, vi är där för att utmana. Så det ska bli jättekul att få vara med om den upplevelsen. Det var möjligheten till att spela i Europa, det var kanske en del av grunden till att du kom till Rosenborg? Ja, det var en del där också. Absolut. Europa spelar ju alltid det alla drömmer om. Så att, det var en liten del och också varför. Så att, vi är inte där än, men vi har en rolig match framför oss och vi ska göra allt för att komma med bra resultat hem hit till Lärkendal. Hur stor chans är vi för att se Levi på banan på onsdag? Det får du fråga tränaren, men jag är redo i alla fall. Så att händer någonting så är jag med på banan i alla fall, får jag hoppas. Då önskar jag bara lycka till på onsdag. Tack så mycket.